Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med träning och energi! Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter Hockeytown, Värmlands Hockeybutik Elektra Lindblad, Jetpack och skogals Folkets Hus Ja, tillbaka här och till hockeyn och Glimts hockeymagasin. Thomas Röberg, Ragge Johansson, vi ska ha en liten enkel genomgång av Hockeyallsvenskan. Vi börjar med dig Ragge, vad säger du om allsvenskan så här långt i år? Eh, som det brukar vara ungefär. Eh, AIK och Oskarshamn är de två bästa lagen. Eh, stabilast omgång efter omgång. Sen har de här lagen som, som krigar i botten och eh, det syntes ganska tidigt vilka lag som kom, skulle hamna i botten och, och de ligger kvar. Va? Så att det har inte hänt speciellt mycket på tabellen i år. Eh, men annars alltid lika roligt att kolla allsvenskan och nya talanger som föds. Mm, det är ju en maratontabell. Det är jättemycket matcher där också. Thomas, sportchef, BIK Karlskoga. Vad va säger du om allsvenskan i år? Nej, Karlskoga, eller Karlskoga. Oskarshamn och AIK är ju ett... De har starkt lag, jag tycker Oskarshamn har varit klart bäst under säsongen faktiskt. Sen är det ju även där, vi pratar bara skador hela tiden. Så fort du får en dipp på någon som är viktig vi spelare så åker du ner i tabellen lite grann. Men de har en bred trupp, Oskarshamn, och även AIK har en bred trupp tycker jag på forwardssidan. De plockar in om det försvinner någon så har de ekonomin att ta in. Så det är imponerande, de två, tycker jag. Bikalskoga här då, Västerås 3 som är överraskande efter att ha varit nere och vänt i division 1. och då, fjärdeplacerade här och hänger med. Jag har varit med till många matcher till slut, men förlorar också en hel del på slutet. Vi började, jag har spelat jättebra ishockey mm. ända fram till Man kan säga säga. Det försvann ju Bäck för oss och samtidigt så gick ju Julle sönder i en månad och sen även Forsberg i sex veckor och det var hela vår andreline. Du pratar Julius, Franzén... Ja, Persson och sen även Forsberg som mm. är och sen Oskar Bäck. Det försvann så mycket poäng där och så mycket, och en hel andra line försvann. Och då vann vi någon match men helheten då, nu är vi på väg att få tillbaka de flesta och då börjar det se bättre ut igen. Men vi hade en riktigt svacka där på grund av att vi hade lite, lite för mycket skadade på tongivande spelare. Vi vi, Karlskoga har inte den ekonomin där du kan fylla på riktigt fullt ut med en, ta in en ny ersättare för någon. Utan det är att försöka hitta ett bra lån i så fall. Så du, du hittade en i Skellefteå där, vad säger du det Linus Lindström? Ja, han kommer ju med ett stukat självförtroende han också då. Han börjar ju trots allt i en första line i tio omgångar upp i Skellefteå. Jätteduktig spelmässigt och sådär. Men att komma ner till Allsvenskan, det är inte bara att kliva in där och, och tro att du gör vad du vill. Så, jätteduktig, men han skulle faktiskt behöva en längre tid, tror jag, både träningsmässigt och matchmässigt eh, och vara hos oss en längre tid för att kunna vara med och producera på den. Men jag gör du så själv det lite. Ja, det är det. Och därför tycker jag att det var helt otroligt duktigt gjort uh, av Pasic som kom från Linköping, en år som verkligen gick in och levererade på två matcher eh, och var en av de bättre spelarna hos oss. Och den har en stor framtid framöver. Det tror jag Lindström också har, men uh, han gör väl två matcher till oss och sen är han tillbaka i Skellefteå. Vad ser du där? Uh... Vi koncentrerar oss på Bäck Karlskoga och som ligger med där uppe trots att man kanske inte har de resurserna som många tar andra dagen har. Nej, över, överraskande bra. Har de kommit till mitten på tabellen så har det också varit jättebra. Men ligger ligga där uppe och haft de tunga skadorna och som Thomas säger när de är borta på, på JVM så. Då är det starkt att ligga kvar där uppe. Och nu får man tillbaka Killarna, Julius Persson som har gjort en kanonsäsong, gjort mycket poäng. Forsberg kommer tillbaka, så att ni har ju på något sätt överlevt utan att ha halkat i tabellen och det är bra gjort. Så att, ja, det är spännande för BIK framöver. Mm. De kommer ju hamna där uppe så att de är nog ganska trygga och, och vem vet, de kanske också tittar efter 15 februari. Som alla andra gör så att... Får se om man har nå... Bakom örat, mm. sportchefen. Ja han sitter ju här. Så. Det är ju några lag som jagar bakifrån där också då. Leksand sparkar ju Leif som vi pratade sist och Modo är också på väg uppåt. Henrik Björklund, gammal Karlstadkille, där också. Vad, vad tror du där? Det, det går inte att komma i ikapp, naturligtvis inte AIK och Oskarshamn nu Nej det gör det inte utan de andra lagen vill ju hamna där så man hamnar på rätt sida av sträckorna så att... Och det blir spännande här för det är ganska jämnt va så att... Men det är samma där, det beror lite på vad lagen plockar in eller tappar. Mm. Eh, och sen har du bottenskiktet som... Ja, det är samma race där så på något sätt så är varje omgång spännande. Och det gör väl att eh, det är svårt att inte följa. Mm. Måste ju säga Oskar Oskarshamn och han Per-Kante som har varit i Asplöven och hållit igång det i flera år och det, det har ju rasat ihop nu där man han, har, han, har, han är rätt man för rätt jobb. Överallt. Ja, det är det. Jag, jag Sportchefsjobb handlar ju inte bara om att se en massa massa hockeymatcher. Utan du ska ha ett grymt kontaktnät med, med personer du litar på. Mm. Som följer hockeyn på olika ställen. Och han har ett bra kontaktnät. Jag tycker att även jag har ett jätte, och Jag är lite brint på mina vad de säger i stort sett så går jag all in på det. Sånt förtroende har jag för en massa personer som är högre upp. Så det, det, det är, han har varit, jag tror att hans kontaktnät är grymt när han lägger ut och han litar fullkomligt på de personer i omgivningen som mm. jobbar åt han. Kan jag säga. jobbar de får inget betalt men alltså den, den kontakten du har, mm. där tror jag att han är grym. Blickar skogar här några avslutningar här, ni vill ju vara med ett tag till där sen. Ja, <laughs> målsättningen är alltid att komma så högt upp som möjligt givetvis. Och jag tror att om vi lyckas vid nu, ligga, kommer av fyra, eh, där då har vi en extra hemmamatch i kvalserien. Och då har ni lite fester där borta i talskolan. Ja, det är och jag, ser, jag ser inte att vi ska åka ner i tabellen, jag ser bara att vi ska gå upp i tabellen. Och, och det, många undrar om det är så här som är målet, det är klart SHL eller målet för mig. Så när jag mm. ser, då, jobbar i det jag gör, och då försöker jag ju driva det däråt givetvis. Sen mm. om föreningen inte har ekonomi, eller det är till och med, det skrivet. Den får inte ha det då. Men jag tror att vi har en liten timmervarning på laget om vi hela det tror jag. Mm, vad säger du där? Ja, det är jättespännande och kul att höra visionerna man har. Va? Och just den här festen som kan bli med, med kvar i sig, etc. Och Ju högre upp man kommer, ju bättre det går, ju mer publik på matcherna. Thomas får en större plånbok till nästa år. Mm. Så att, om han är kvar. Mm. Så att, det är skitkul. Mm. Vi har ju tre lag i botten på, eh, på SHL där Örebro, Mora och Timrå. Vi får se, Timrå kommer ju vara med där nere och de kommer få spela mot AIK och Oskarshamn här om eh, shl det är också. Eh, vad tycker du om formatet? Örebro tror jag... Eh, det är ju så oftast om man tittar på Timrå kanske har en försvarszon under en hel säsong. Jag tycker inte att Örebro har gjort det vi um, vissa gånger, ibland kommer mm. de in med en losermentalitet där de bara har lagt sarg ja, ut och bra, de täcker bara av. Ja. Mm. Så kommer det då ett frenetiskt kämpande allsvenskt lag som har vunnit så många matcher. Mm. När de möts där, det, den är jättesvårt Jag tror att det är därför Karlskrona försvann till exempel. För de var bara defensivt, de skulle ha ändrat sin De har sin förlorat stil. för mycket spelarna Ja, det har de. Och en losermentalitet i ett omklädningsrum som är hemsk. Mm. Så, mm, jag, jag tror att shl alltså all är så pass starka, det tror jag. Men åker de i Hovet nu, det är en tror att jag möter Leksand och det är ju slutsålt. Till exempel. Mm. Så, intresset finns ju i AIK när det väl går långt. Mm. Helt klart. Åker de och möter AIK på Hovet. De har tungt lag. Mm. Bra skridskoskickligt lag i år, måste jag säga, AIK. Vad tror du? AIK är ute och på marknaden också för att hitta den de, för att ta klivet i SHL. Det vet jag, så att eh, de sitter inte stilla och väntar. Spännande med SHL, spännande hemma med Allsvenskan också. Roger Johansson, Thomas Fröberg, stort tack för att ni tog er, tog er tid idag. Tackar. Tackar. Och till er andra här, ni följer väl Glimt TV och eh, vårat hockeymagasin här. Och, eh, följ oss på sociala medier, Facebook, och Instagram. Ha en bra dag. Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI! Maxat med träning och energi! Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown Värmlands Hockeybutik. Elektra Lindblad. Jetpack. Och skogals Folkets Hus.